Hej och välkomna till avsnitt 12. I dagens avsnitt så ska vi montera nya ändrör eller slutrör på bilen. Så vi börjar med att kolla hur de gamla ser ut. Ursäkta en vansinnigt skitig bil, men här har vi då ändrören. Jag har ju byggt avgassystemet själv, så det är ett 2,5 tums twin pipe med 4 slutrör. Tyckte för stunden att det såg riktigt häftigt ut och hade lite planer, idéer med det också. De här kommer ju från Biltema då. Det är ju rätt snyggt komponerat tycker jag för att vara Biltema-rör, men jag vill ha något som är lite mer unikt. Så vi börjar med att kapa bort de befintliga. Riktigt skitigt, men så här ser det ut under systemet. Nu ska jag ju visa då att det är bara en av de 2 slutrören som är påkopplad än så länge. Tanken var att dra ett extra rör här då med en ventilstyrning så att man kunde få lite extra ljud vid behov. Men jag känner att det kommer bli jävligt trångt och avgassystemet skulle bli vansinnigt tungt. Det är lite därför jag väljer att göra det här bytet nu då också. Helt klart schysst placering. Det jag hatar mest med avgassystem är folk som inte har dem upphängda ordentligt. När det bara hänger rätt ner. Hur som helst. Det ska sitta riktigt tajt. Helst inte mycket spel alls runt kanten. Sen gillar jag med de här är att de är snedskurna också, så de följer spoilerns form lite. Helt klart pluspoäng. Sen så funderar jag på om det ska peka ut en liten bit. Kan nog bli riktigt snyggt faktiskt. Som de gamla. De satt ju mer eller mindre precis i linje eller lite innanför till och med. Sen så kommer jag fixa en ny sån här diffusor eller vad man ska säga. Eller fixa till den på något vis. Som det är nu så ser ju utblåset helt missplacerat ut. Så där har jag passat in dem så som jag tycker att de bör sitta. Lite lätt utstick. Exakt samma på båda sidorna. Det är inte så mycket frigång över, precis som det ska vara. Slickat. Samma på den här sidan. Det är bara nästa fast dem lite lätt med svetsen. På tal om svets då, jag har aldrig ägt någon
egen svets, utan det har varit att man har lånat via jobb och så vidare. Jag svetsar inte jättemycket hemma, så jag har införskaffat en MIG-svets med flusstråd, alltså utan gas. Jag har testat lite lätt på en bit med avgasrör och det verkar funka rätt så hyfsat faktiskt. Så det här är helt klart en bra budgetlösning om man vill börja svetsa lite själv och så. Så där, då var hon på plats. Det är riktigt schysst. Tänkte jag får bjuda på en liten kallstart också, men klockan är lite mycket, men det var allt jag hade att bjuda på för den här gången. Nästa gång så kommer vi troligtvis hålla på med lite detailing om vädret och allting tillåter. Som det är nu så är det svårt att hålla bilen ren. Snö och salt om vartannat. Gilla klippet, lägg en prenumeration, kommentera om det är någonting som ni undrar över. Ses vi snart igen. Ha det bra så länge.